bak Himalayas rand. Där händer det konstiga saker ibland. Där bodde en trollkar, han trollade så att 8 blev 19 och 19 blev 2. Han trollade så att ett berg kunde bli en fetisdagsbulle med vispgrädde i. Så vattnet som rann i en flod 1, 2, 3 förvandlades till både kaffe och te. Han trolleri trollade också så att ett nötskal stack ut som en ståtlig fregatt. Och stjärnorna regnade ner som guldsand, och månen föll som en citron i hans hand. Kejsaren av Kina, han sa: jag slår vad att ingen förvandlar sig till lemonad. Bäha! Ropte trollkarn: se då på min kraft! Och simsalabim blev han till ett glas saft. Men solen sken het över risfält och älv, och trollkarn blev törstig och drack upp sig själv. Det skedde i misshugg som ni nog förstår, men det har han ångrat i 700 år.